Då ska jag bestämma vilka vinklar i intervallet då 0 till 360 grader är lösningar till det här, då. Och här. För att lösa den här så tänker jag använda mig av två stycken samband som säger det att sinus 180 grader plus vinkeln v här är lika med minus sinus för vinkeln och även sinus 300 60 grader men då minus vinkeln v är detsamma som minus sinus v. Så här då, det har minus sinus 56 grader. Det här kan jag då skriva om med hjälp av det här. Då får jag att sinus för den här vinkeln är lika med sinus 180 grader. Plus den här vinkeln 56 grader. Och då får jag att sinus V är lika med sinus 180 grader plus 56. Det är 236 grader. Så jag får här svar. Vinkeln V kan vara 236 grader. Så, Men om jag använder det andra sambandet så får jag att sinus V en lika med sinus 360 grader minus det där 56. Så och då får jag att sinus V är lika med sinus 304 grader. Så och då blir vinkeln V 304 grader. Så min V2 är lika med 3,04 grader. Så där har jag de två svaren.